Jesper Kyd inledde faktiskt sin musikkarriär i Amiga-scenen. Amiga var en så kallad hemdator, det vill säga att han var efterträdaren till den så populära Commodore 64, men väldigt mycket kraftigare och mer spännande ljudmöjligheter. Så självklart är det roligt att kunna spela en del musikaliska exempel från den tiden. Ta mig ända tillbaka till mitt pojkrum för ungefär 200 år sedan. Vi ska höra musik från It Came From The Desert, om enorma myror från något radioaktivt som har hänt. En hyllning till gamla 50-talsfilmer av företaget Cinemaware. Vi kommer att höra spökpiratmusik från Monkey Island, Wings, Populous Flashback, och så slutar vi i Chris Husbecks